Tänk om jag hade vetat om det här. Då hade jag inte väntat, då hade jag ju agerat direkt. Men nu har det gått ett år sedan jag tog beslutet. Och jag ångrar det inte en sekund. Det har varit helt fantastiskt. Det jag pratar om, bastutältet. Nu har den stått här i trädgården i 1 år. På lite olika ställen dock, men i 1 år. Och varje vecka i 1 år så har jag badat bastu minst 1 gång i veckan. Lite fler ibland. Men det har varit helt underbart. Det här är inte det billigaste tältet. Nej, det är det inte. Men det är ett komplett paket som var lätt att köpa. Snabb leverans och har fungerat jättebra. Det finns vissa grejer som man skulle vilja göra annorlunda. Och nu är det ju så. Det här tältet är ju en modell som har gått ut. Och idag så är det mycket finare och bättre tält egentligen. Men jag kan rekommendera att man skaffar ett bastutält om man älskar att bada bastu. Ja, för 1 år sedan så kom ju tältet hit. Och då passade jag på att göra en väldigt detaljerad film om hela tältet. Hur det fungerar, vad det är för material och så vidare. Så den får du se på om du är intresserad av det. Och sen gjorde jag en uppföljningsfilm någon där ungefär runt jul. För jag har för mig att jag badade bastu dagen innan julafton och gjorde en halvårssummering på tältet. Och nu har det gått 1 år och då tänkte jag att nu är det dags att kunna summera hur det har fungerat under hela året och vad jag drar för lite slutsatser och så. Och sen så är det ju lite bastufeber i Sverige här, va? Bara bastu. Överallt kan man göra det med det här. Man kan ju ta med det här precis överallt. Slå upp det i trädgården, slå upp det vid sjön, slå upp det på en bastuflotte. Ha med det i bilen på semester eller båten eller husvagnen eller vad nu man vill. Perfekt. Man bara poppar upp det. Och den blåste omkull. Det såg man i den förra filmen där vid jul. Att den hade blåst omkull. Men nu har jag sett till att förankra det bättre på andra sidan. Det är ju sådana här markankare här nere som håller fast det. Och på andra sidan så har jag kompletterat med lite tunga stenar och så att det verkligen ska hålla fast. Ett tränat öga ser att här att stormlinan upprullad här, och det är för att robotgräsklipparen ska kunna klippa lättare här utan att det är en pinne mitt i och en snedsträva ner som den kan fastna i, så då har jag rullat upp det. Den här stormlinan är ju mest till för att det är ett pop-up-tält så att allting poppar upp, och kommer det mycket vind på sidan här så skulle den här sidan kunna poppa in så att tältet liksom slår ihop, och därför så vill man kunna ha en stormlina här för att hålla ut så att inte den här kan blåsa in. Så det finns på varje sida av tältet så finns det en sån här stormlina. Här är faktiskt en detalj som har varit lite dålig. På 2 sidor så har den här plastdetaljen gått sönder. Man ser här att den har spruckit, gått av. Och den skulle egentligen hålla själva stormlinan så att den är sträckt. Så att man kan spänna den på ett lätt sätt. Jag vet inte om det är kyla, sol eller vad det är som har gjort att den har spräckts. Eller om det är hård vind. Nu gör det inte så mycket att de har gått sönder 2 sådana här. Utan då gäller det ju bara att man kan slå rätt knop. Och då har jag en sån här knop som jag har gjort. Som håller, vi ser att den håller här. Att det, även när man drar och sträcker. Och det är samma knop som jag har gjort till elstängsel. Som finns i en av våra filmer här på YouTube när vi visar hur vi gör ett en billig elstängselgrind. Och då får man en sån här som man kan justera och sträcka då. Så att det håller spänt i den här stormlinan i det här fallet. Eller i vårt elstängsel till djuren. På ett lätt sätt, fast då är ju det ett elrep istället. Men det är samma typ av knop. Så det har inte varit några större problem att den här plastdetaljen har gått sönder. Ibland har man kanske onödigt mycket prylar som bara kostar pengar. Det hade ju varit bättre att man hade fått med en instruktion på hur man gör en sån här knop. Det är alltid bra att kunna olika knopar, tänker jag. Om man tittar på själva tältet och tältduken så ser den inte så olivgrön ut som den gjorde när den kom hit för 1 år sedan.
Den är ganska rejält solblekt. Kanske inte så konstigt eftersom den har stått ute hela året. Jag valde den gröna färgen för jag tänkte att de hade svart också. Jag tänkte att den blir kanske ännu tråkigare om den blir solblekt. Så jag tänkte att den gröna kanske inte blir så tråkig, men den har blivit ganska gröngrå dassig. Om jag får säga det. Men det gör mig inte så mycket. Det viktiga är att jag kan basta och ha det skönt här inne. Det jag ångrar lite grann, det är att jag inte skaffade väderskyddet för taket. För det finns ett väderskydd som man kan sätta över taket som gör att den tål regn bättre. Nu har jag inte haft några problem om över att det har kommit in vatten eller så. Men jag tänker också med ett extra lager så blir det ännu mer isolering uppåt som borde göra att det är lättare att hålla varmt på vintern. Och sen så finns det en liten detalj till som är bra. Det är att om det skulle komma upp gnistor som kommer upp i skorstenen och liksom kommer ut trots galler och grejer där och landar med flagor här på, så kan det bränna hål på själva tältduken. Hade man haft ett väderskydd ovanför så skyddar man ju mot det lite grann extra i alla fall. Och kanske bara kan byta väderskyddet och inte behöva lappa och laga själva tältduken. Man får med sig någon laglapp om jag minns rätt. Och sen går det att skaffa lagningslappar från Bast av samma tyg. Det är ju en av grejerna att jag valde Bast, att de har ju reservdelar med ståndpinnar och hela den här biten. Jag vet att det finns en återförsäljare där jag kan få tag i de här pop-up tältpinnarna som finns här i, och de har delar till kaminen och så vidare. Så det var en anledning varför jag valde Bast. För att då vet jag att där kan jag få hjälp. Jag brukar ha fönsterna stängda. Det finns flera fönster runt bastun. Men de brukar jag ha stängda när jag inte använder bastun. Och så brukar jag ha dem stängda när jag tänder bastun. För det är ändå så att de isolerar lite. Tänker jag att det går snabbare att få upp värmen. Det brukar gå på 20 minuter att få bastun varm om man bara har rätt torr björkved. Då går det ruskigt fort oavsett årstiden. Men när jag bastar, då öppnar jag den här så jag får in lite ljus i bastun. Jag vill inte ha för mycket ljus, för det är ju en lugn och meditativ stund att vara inne i bastun. Och ha det lite mörkare, spraket från kaminen och veden som brinner där. Det ska väl liksom vara lugnt och skönt. Och så bastar jag ett tag, så går jag ut och svalkar av mig. Och är det vinter så kan man ju faktiskt lägga sig ner i snön och göra en snöängel om man tycker det är roligt. Det har hänt, ja. Och sen går jag in igen och så bastar jag en stund till, och så kan jag göra så ett par gånger. Lite beroende på vad jag känner och vad jag tycker att jag har tid med och så. Tältet är ju köpt från Bast och det hittar du på bastsauna.com. Vi betalade ju precis lika mycket som vem som helst som köper tältet. Och jag hade gärna gjort det igen, för jag tycker det är så bra. Även om man kanske först kan tycka att det är mycket pengar, så är det så himla bra. Nu är ju Bast så schyssta så att de har gett oss en kod som du kan använda när du beställer en bastu och får 1000 kronor rabatt, som heter Sundhult 1000. Och använder du den koden så får vi här i Sundhult en liten kickback, lite pengar tillbaka. Som är tack för att du har fått tipset att se det på den här filmen då, vad vi tycker, och som kanske gör att du också kommer att köpa ett sånt här tält. En av de bästa grejerna på det nya tältet som de har, det är ju den här dörren. Som, om man tittar på hur den här dörren är gjord, så går den ju som en halvmåne här. I den nya så går den hela vägen ner till marken, vilket gör att det inte blir någon tröskel. En sak jag har saknat i bastun här, det är att när jag går in och ska basta och har med mig mobiltelefonen, så vill jag inte ta in den i tältet. Och är det då vinter eller regnigt så vet jag inte riktigt vad jag ska göra av den. Så jag har haft med mig en liten typ glasskartong eller någonting som jag kan lägga mobiltelefonen i. Jag skulle vilja ha en regnskyddad ficka på utsidan som inte blir varm. Eller ännu hellre att den där fickan, att jag kommer åt den från insidan och kan lägga telefon och lite annat som inte ska ha
80 till 100 grader och kan vara på utsidan, men som jag kan nå från insidan. Det får Sebbe och de fixa. Här inne så har jag gjort ett eget golv. I julfilmen så sa jag att jag har fått börja gå in här i bastun med foppatofflor. För det blev jordstampat golv en våt höst utan växtlighet. Då blev golvet som jordstampat och lerigt och dant. Så då hade jag foppatofflor och bastade och det var inte speciellt skönt. Men har man då lite ekstock och ett eget sågverk, bandsågverk. Ja, men då kan man ju såga fram lite ekbitar och bygga trall. Så jag har gjort ett antal sådana här rutor här på golvet. Så nu kan jag gå in barfota och lämna skorna utanför. Nackdelen med att ha skorna utanför, det är om det är snö eller regn eller så blir det ju inte så trevligt på dem. Även om det är foppatofflor. Att de gömmer sig under snön där. Men ja, det får man väl lösa på något sätt. Men trallen här inne, det blev riktigt bra med de här ektrallen. Jag vet att Bast har någon slags trall som de säljer som man kan lägga in. Nu funderar vi på att flytta bastutältet och då kan man ju, eller vi tänker ha det som på en altan, för man kan ju sätta den på en altan om man vill det, en träaltan. Och vi funderar på att göra om lite i trädgården och ha liksom en uteplats, utespa. Vi har ju en bubbelpool och utedusch och lite sådär, och fixa till det med lite trall runt så att det blir en trevlig plats att vara på. Och då skulle man inte behöva de här, utan då blir det ju trall under hela alltet. Och Bast har en annan genväg som jag kanske borde ha utnyttjat. Bastulave. De har en bastulave som är hopfällbar, som är i 2 våningar. Och man vill komma upp och sitta högre upp i bastun, eftersom värmen den stiger uppåt. Den goda värmen är ju uppe i taket, så varför ska jag sitta här nere? Det är ju där uppe det är. Och slänger jag på vatten på stenarna och ångan, löjlen kommer upp. Det är ju där uppe det är ju här uppe den är mest. Den stiger upp och finns här uppe. Så ja, en bastulave i flera våningar. Det går som sagt att ta genvägen med Bast egna ihopfällbara bastulaver, men nu har vi ju sågat timmer. Jag har alltså sågat ner träd som ligger och väntar på att sågas i bandsågverket. Det ska ju bara göras också. Men ja, det kommer att bli en lave i flera våningar här. Och det vore skönt, för det är ganska hög värmestrålning ifrån den här kaminen, för den har bra effekt. När jag ska tända den så öppnar jag här, så bara petar jag undan, för det är hål i botten. Så petar ner askan där, så kommer det ner i askfatet, och så tar jag det här askfatet, går ut och bara tömmer in med den igen. Sen har jag torr björkved eller små bitar som jag slänger in i botten, och tunna bitar som jag har gjort i ordning. Och så har jag en sån här brännare för crème brûlée som jag köpt på Kjell & Company, och så tänder eld. Och så in med lite riktigt torr björkved. Så går det fort, alltså det tar inte mer än 20 minuter så är det riktigt god värme. Och ofta så går jag in i bastun lite tidigare och så är jag liksom med och tar upp temperaturen, för då kan man skicka in en bit lite då och då. Men det är mycket värmestrålning rakt ut, så det hade varit skönt att komma upp, för det känns, sitter man nära så känner man strålningen ifrån kaminen. Kommer man upp lite så blir det nog lite jämnare värme. Och i den andra tältet, de nya tälten, det här är ju liksom som en fyrkant. De nya tälten har lite annan form, som man kan placera sig bättre runt kaminen, skulle jag kunna tänka. Men det är häftigt. Bastar du mitt i vintern och det är mörkt ute, man ser det på sommaren, men det är ändå tydligare på vintern, så blir liksom kaminen röd, och skorstenen kan bli alltså helt knallröd. Det är rätt häftigt. Den är helt knallröd, man liksom ser hur varm den är, och man hör spraket i den vedeldade kaminen här, och ser lågorna och hör liksom hur det smätter det hur varmt som helst. Och så lägger man på lite vatten på stenarna som fräser till hur mysigt som helst. Det är nästan så jag använder, man ser då att kaminen blir lite rödaktig. Och sen när den börjar svalna så försvinner den där röda färgen. Då vet man att det är dags att slänga in det. Då får man ta på sig handsken,
öppna, slänga in en ny bit. Så att man håller en god och jämn nivå här inne. Det är helt underbart. Och jag måste säga, det är helt underbart. Så jag hade köpt ett sånt här tält idag igen. För samma mängd pengar. Nu vet jag ju att själva det här tältet, det är ju bättre nu för tiden. Med en lite annan form, bättre dörr och sådana saker. Så att idag hade man ju fått en bättre grej egentligen om man skulle köpa. Så jag tycker, jag kan verkligen rekommendera ett bastutält. Sen kan man köpa det från annat ställe än bast om man vill det. Men jag är nöjd med den servicen och den kvaliteten jag har fått på de grejerna som kom från bast. Jag kan rekommendera att handla från bast. Och väljer du att göra det så kan du använda den där koden Sundhult1000. Så du får lite rabatt och så ger du oss här i Sundhult en liten kickback så vi får en slant för det också. Så då ser det här som en betald marknadsföring om du vill det. Även om jag säger att jag skulle köpa det här tältet oavsett det. Jag ser det bara som en bonus till dig där. Men jag funderar på att kanske ska skaffa lite mer ved. Så jag kan ta en ordentlig omgång bastu här. Så beställ du ett bastutält så går jag och fixar ved. Jag säger hej hej.